då prankar jag mina vänner i Fortnite med aimbot. Ni verkligen älskar videosen där jag prankar mina vänner med aimbot i Fortnite. Så idag har jag samlat upp de bästa klippen när jag prankar mina vänner med aimbot i Fortnite. Kolla till slutet för att bedöma vilken av de här videosen som var bäst. Nu kör vi. Boom, I'll do that. Let's go. Oh, let's go. Let's go. Vart är du? Jag letar efter dig. Oh, där var jag! I dagens video ska jag pranka min flickvän i Fortnite med aimbot. Vi kommer spela lite en vän, jag kommer spela att jag inte är så bra, liksom att jag är ganska dålig på Fortnite. Och sen så kommer jag fixa aimbot och hon kommer bli, ja, förmodligen väldigt prankad. Hon vill fatta någonting. Nu kör vi igång med dagens video. Okej, så där då är vi inne i mappen jag fixat. Jag har faktiskt byggt en liten arena som jag tänker vi ska fighta sig, okej? Ja. Ja, okej, vilka vapen tar vi? Kör Fortnite, vi kör vanlig AR och sen fan. Okej, och inga heals. Nej. Okej, och du har snackat om att du är så bra på Fortnite och grejer, så vi ska verkligen se det nu. Ja. Ska se det. Okej, kom. Okej, nu har jag mutat mig där borta. Är hacketsen. Men jag ska spela lite, att jag är lite dålig nu i början. Jag går längst bort. Så, ja. Ah, yes. Ja, ah, jag är redo. Okej, 3, 2, 1, kör. Let's go. Kom där, jag ser dig. Okej, du är bra ändå. Men jag träffar en gång. kom då. Vart? Ah, hur bygger man? Oh my god. Det var jättelätt. Okej, ja, men jag försökte inte ens där. Okej, nu ska jag försöka 100%. Vad kör vi till? Vi kör till 15. 15, okej. Ja. Vi kör till 15, okej, perfekt. Det står 103. 3-2, kör. Okej, vart är du någonstans? Va? Jag ser inte. God. Hur kan jag missa skotten? Nej, skjut inte. Nej. Jag missar. Får man bygga? Okej, nej, man får inte bygga. Förlåt, jag fuskar. Man får inte bygga. Oh my god, fusk. Kom då. Oh my god. Alltså, du var ändå ganska bra ändå. Jag är ändå lite bra ändå. Okej. Ändå. Har du några hacks på eller? Ja, du vet. Okej, ja. Nej, okej. 2-0, fair. Jag måste steppa upp nu, så jag måste steppa upp. Okej, är du redo? Ja. 3-2, kör! Varför vågar du aldrig pusha mig? Kom igen. Oh my god, jag har redan 100 HP nere. Kom igen. Jag kan inte träffa någonting. Jag kan inte träffa ingenting. 36, jag är 60 HP. Eller nej, jag är 100 HP. Kom igen. Oh my god. Okej. Vet du vad? Nu tänker jag steppa upp. Okej, nu har jag mutat mig hörni. Jag vet inte om jag hör mig. Hör mig. Hallå. Okej. Här har vi då aimlock. Här har vi då aimbotten. Här har vi då en extern. Vi gör så här, vi tar den här på först. Vilket betyder att vi kommer göra ännu mer damage än vad jag gjorde i vanliga fall. Vad gjorde du? Nej, jag fixar på en grej. Ja, nu ska jag steppa upp. Jag kommer bli ännu duktigare nu, okej? Okay? Är du redo? Okej, är du redo? Ja. 3, 2, 1, kör! Kom. Vi ska kolla om vi kan träffa nu. Oh, 43! Oj! Oh! Easy! Hur kunde du göra så mycket damage? Jag sköt typ, eller vadå? Ja, okej. Ja, all right. Let's go! 2-1, va? Nej, 3-1. 2-1 står det. 3-1. Okej, det står 3-1. Är du redo? Ja. 1, 2, 3. Oh, 68. Okej, jag blir också träffad. Kolla nu. Oh my god! What? Kom då. Du är inte så kaxig nu. Nej, det är jag inte. Jag missade ditt skott! Såja! Enkelt! Ja, är du redo? Jag ser inte dig. Jag är här. Ja. 3, 2, 1, let's go! Jag missade så dåligt. What the? Va? 54. Min damage är sjuk. Oh my god, vad händer? Okej, 4-3. Jag ska bara springa på toan snabbis, okej? Okej, hörni, jag mutar mig nu, jag sa jag skulle på toa. Men nu är det dags för det ni alla väntar på. Aimbotten, okej? Så här har vi den, vi trycker i den. Boom, okej. Vi har aimbot och vi har damagen. Nu, hörni, nu har hon ingen chans alls. Nu har vi aimbot och vi har ännu mer damage än en vanlig person. Okej, sådär, jag har varit på toa nu. Är du redo, eller? Ja. Okej, hörni, nu ska vi se. Yeah. All right, är du redo? Ja. Yeah. 3, 2, 1, kör! Let's go! Kom då! Oh,
let's go! Så ja! Ojer, vad var det där? Jag bara tvättade händerna på toan så jag har bättre grepp nu så jag kan skjuta bättre. Let's go! Let's go! Let's go! Okej, det är så 4-3. Easy, easy. Du sa att du var så bra, men nu det verkar inte som att det går så bra för dig. Men det är ändå ganska lika, hörru. Ja, okej, okej. Sitt in, är du redo? Jag är redo. 3-2-1, let's go! Kör, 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 kör! Ja, du kan inte träffa mig, va? Ja, så ja. Let's go! Ja, men det, jag tvättade händerna på toan. Nej. Jag tvättade händerna på toan. Och sen nu så fick jag bara bättre grepp. Det var det som hände. 4-4, let's go! Ska jag också gå på toa snart. Okej, okay, sitter ni redo? Jag är redo. Okej, 3-2-1, let's go, let's go, let's go. Okej, nu ska vi köra en annan taktik. Vart är du någonstans? Vart är du? Vart är du? Vad gör du? Ingenting. Hallå? Vart är du? Vart har du gått? Vart är du? Jag är i tunneln. Vilken tunnel? Den andra som inte du är i, eller vart är du? Hallå? Vart är jag? Jag letar efter dig. Okej, vart, alltså, vart, jag såg det här nyss, där. Boom, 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 let's go. Det är så enkelt och så nice, så är jag. Är du redo? Ja. Ja, jag är redo, 1, 2, 3, kör. Alltså, jag har inte ens alltså, kolla efter dig. Nej, jag vet inte, 6-4, alltså det här börjar bli för enkelt, alltså det här börjar bli för enkelt. Jag är nästan lite kissnödig, så jag tänker att jag ska gå på toa igen bara. Men jag måste bara springa snabbt på toa. Men snabbt bara. Du behöver inte springa iväg med gubben. Jo. Snabbt på toa bara, jag kommer snart. Okej, vi mutar det. Hallå, hör du mig? Hallå. Okej, hon hör inte mig. Nu hör ni. Nu ska jag göra något ännu sjukare. Vi har aimbot på, vi har damagen på, men nu ska vi flyga, okej? Okay? Vi ska flyga och vi kommer få mer HP. Vi ska flyga och få mer HP så här. 400 HP enable fly. Kolla nu. Nu hör ni. Nu. Okej, det här. Pff, nu händer det grejer. Ja, jag är tillbaks. Så där. Jag är längst bort. Ja, du är längst bort. Okej. Okay. Jag kommer. Jag ska bara så. Nu är jag här. Let's go. Vart du? Längst bort sa du. Spika så jag ser det bara. Okej, okay, där. Okej, okay, är du redo? Ja. 1 2 3 kör. Okej, okay, hon går. Vart är du? Jag vet inte, vart är du? Oh, let's go! Let's go! Nej, men jag hoppade upp på arenan. Så stod jag på taket. Let's go! Men va? Det har du inte sagt att man får göra. Du får göra vad du vill. Okej. Okay. Är du redo? Okej, 1, 2, 3, kör. Let's go. Okej, okay, hörni. Vi gör så här. Vart är du någonstans? Oh! Let's go, såja! Hur kan du reloada så snabbt fyra grejer? Jag, vad heter det? Jag har ett skin som gör så att jag kan reloada snabbt. Ett skin? Ja. Oh my god. Vad det där var, det dummaste jag hört. Det var, jag har ett skin som man reloadar snabbt. Okej. Okay. Det är bara att se till du är redo, jag är absolut redo hela tiden. Jag är redo. 1, 2, kör. Ser du mig? Nej. Boom. Vart är du? Vart är du? Jag letar efter dig. Oh, där var jag! Hur visste du att jag var där? För att jag gissade att du var där. Gjorde jag? Det var så jag gjorde. Det står 9-4 nu, alltså jag tror att du måste steppa upp alltså. Jo, tack. Är du på väg eller? Klara, färdiga, kör. Ja, klara, färdiga, kör. Oh nej. Let's go! Hur mycket HP hade du? 50 hade jag kvar. Jag hade 50 kvar. Nej, va? Okej. Okay. Är du i arenan eller? Jag är i arenan. Jag är också i arenan. Ja. Jag är också i arenan. Är du redo? Jag är alltså i arenan är jag. Är du också i arenan? Ja. Ja, då kör vi 1 2 3 kör. Men vad är det för lurig fakts du gör varje gång? What? Let's go! Jag sprang runt dig hela vägen!
Nej, va? Det kan du inte göra på så kort tid. Jo, alltså jag har en snabb gubbegrej. Jag har jättebra skins som gör att min gubbe springer snabbare och att mina vapen loadar snabbare. Nej, nu börjar jag på riktigt prata och fuska eller någonting. Ja, hur ska jag kunna fuska? Hur? Det är en vanlig mapp. Nej, okej. Okay. Är du redo? Jag är redo. 1, 2, 3. Jaha. Vad? Vart är du? Men alltså, kom fram. Sluta lekball, kom. Jag är bakom dig! Det där går inte, det där går inte. Jo, men alltså jag sprang jättefort och det var därför jag kom fram till dig så snabbt. Jo, det var därför. Jag kollade hela tiden. Det står 12-4. Jag kollade hela, du fuskar. Jag kan, hur ska jag kunna fuska? Hur ska jag kunna fuska? Se till nu, är du redo bara. Jag är redo. Ja, jag med. Är du arenan? Ja. Jag med, då kör vi, 1, 2, 3. Vad var det där för vapen? Vanligt vapen. Det lät som en sniper eller något. Nej. Jag tror det. Vart var det då? Bakom dig! Let's go! Alltså grejen är att jag har 13 nu och du har 4. Så att liksom, nu måste du liksom köra. Varför har jag så lite? Ja, jag väntar. Jag... Är du? Nu börjar vi som vanligt. Ja, som jag är med på. Jag hoppar. Jag vart hoppar. Är du? Får se dig. Här. Ja. Ja, då är vi kvar här och... Ja, jag brukar alltid köra så. Nu kör vi. 1, 2, 3. Oh nej, mitt skott. Eller jag menar, min... Mitt skott. Men hur kan du träffa så mycket? Jag vet inte. Jag träffar ju också, varför dör du inte? Ja, nej, det är, jag vet inte hur jag ska göra. Ja, alltså jag är jättebra på Fortnite, det är det. Jag är jättebra på Fortnite. Jag är jättebra på Fortnite. Okej, okay, jag ska bara springa sista gången på toa. Vadå sist? Men... Eller jag ska bara snabbt på toa, okej? Okay? Vi mutar det. Hallå, hör du mig? Bajs. Okej, okay, vad kan vi ha med first player? Vi kan spela som first player. Det ska vi ha, okej? Okay? Vi tar first player. Vi tar att vi kan flyga och vi tar en bot. Let's go. Just en machine. Kolla vilka vapen jag får. Okej, hörni, vi ska testa de här vapen också. Let's go. Vi är first person och... vänta, titta de här vapnena! Okej, hon får inte veta att vi använder de här. Okej, vi tar en sniper. Hon vet inte att vi använder. Vart är du? Är du längst bort eller längst fram? Längst bort. Okej, okay, ja, men då går jag längst fram. Så, är du redo? Ja. 3, 2, 1, kör! What? Vad var det där? På riktigt, vad var det där? Jag har vanligen vapen. Det där var en bomb eller något. Va? Nej. Skojar du? Jag använder vanliga vapen. Varför inte jag en sån då? Vart är du någonstans? Vart är du? Hallå? Men det är du som springer runt och grejer. Jag väntar ju på dig, vart är du? Lägg av, vad du ljuger. Jag är mitt plan. Oh my god. Vad är det där? Skojar du eller? Va? Vad? Skämt. Let's go! Det är för enkelt. Skojar du? Du har ett annat vapen än vad man får ha. Va? Nej, jag har inga vapen. Men jag har också snor vapen. Nej. Alltså kolla grejen. Mitt inventory, du kan få kolla på det när du vill. Jag har, alltså jag lovar, jag har inte det. Men jag såg dig hålla i typ en machine gun. Nej, du såg fel. Jag tror att du såg fel. Nej. Jo, du. Jag är längst borta nu. Jag väntar på dig. Okej. Okay. Och jag skulle ha dödat dig där. Nej, för att så. Grejen är så här, jag har redan vunnit nu. Jag har 15 och du har 4. Men jag ska vara snäll, vi kan köra till 20. Jag är snäll idag, okej? Okay? Okej, okay, redo? Ja. 3, 2, 1, go. Död. Hur? Död. Nej, död. Du, jag såg dig där borta. Och sen en sekund senare så var det bredvid Nej, mig. Du såg i syne, jag tror du behöver skaffa glasögon då. Oh my god, vad du fuskar. Nej, alltså grejen är så här, Lisa. Listen, jag kan inte fuska bra spelet, jag vet inte hur man gör. Du har fuskat. Okej, okay, jag är redo, sätt in nu redo. Okej, okay, ja. 3, 2, 1, kör. BOOM! Du är död! Let's go! Jag tänker inte köra mer. Du fuskar. Nej, jag fuskar inte, jag lovar att jag fuskar inte. Eller vet du vad, okej. Du, så här är det. Du, om du kollar på mig, jag är bakom dig. Vart? Här. Men varför, hur kunde du komma dit? Jag vet inte. Kom nu. Kom, jag väntar på dig. Ja. Grejen, jag är bakom dig nu. Jag är bakom dig, hallå. Här är jag. Okej.
Nu är jag död. Men alltså, oh my god, du fuskar. Okej, okay. Vänta. Okej, okay, paus. Okej, paus. Jag kan visa en grej. Jag kan visa vad jag gjort hela tiden, okej? Okay? Om du kollar på mitt skin, du ser att jag är lite... Du lyser lila. Jag lyser. Om du kollar på mig nu, om du kollar på 3, 2, 1... Okej, men grejen är, jag kan visa vad jag gör. Jag är snäll idag. Jag kan visa vad jag gör. Vad gör du? Långt upp. Om du ser, jag vet inte om du har sett den här. Men om du går in här. Bollen. Boom! Ja, gå in i bollen. Håll inne. Boom! Här har vi allt jag har använt i den här videon. Oh my god. Så jag använt... damage. Ja, oh my god. Vad det är det jag gjort. Ja, det är det jag gjort. Ja, jag hade ju vunnit 100% om du inte var som fuskis. Det är så. Ja. Kom ihåg allihopa som kör den här mappen. We do not promote aimlock or fly. Alltså vi promotar inget sånt här. Inga hacks. Man ska inte göra det. Det här är bara en mapp för att man ska ha lite roligt. Som vi hade. Så vad tyckte du om pranket? Var det bra eller? Ja, det var väl bra. Det var bra. Okej. Okay. Vill ni se fler sådana här videos med min flickvän där jag typ prankar eller jag vet inte, någonting sånt där. Glöm inte att prenumerera, glöm inte att gilla och kommentera något roligt i kommentarerna. Vi hörs. Hej då! Idag prankade jag min vän i Fortnite med A-Bot. Min vän är typ topp 10 i Sverige på Fortnite. Han är väldigt duktig. Så för att jag ska ha någon chans mot han så måste jag tyvärr fuska. Så idag körde vi en mot en om 10 000 V-Bucks. Så jag vill ju absolut inte förlora. Och jag kanske fuskar lite. Kolla till slutet för att se hans reaktion när jag avslöjade att jag fuskat hela tiden. Nu kör vi. Okej, nu vinner mappen. Och innan vi börjar, vadå? Jag måste fråga. Är du verkligen topp 10 i Sverige på Fortnite? För det har jag jättesvårt att tro. Ja, såklart jag är. Okej. Okay. Vi ska se sen då. Okej, vi hämtar lite vapen. Ja, vi hämtar lite vapen. Var kör vi? Vilken shotgun kör vi? Vi kör den här. Vänta, finns det inte vanlig pump? Nej. Ja, vi kör. Vadå, måste du ha vanlig pump för att vinna eller? Är det kommer du klaga på mig? Nej, okej. Om du vill ha det så. Visst. SMG. Okay. Eller nej, SMG. Vi kör bara det här. Shotgun. Välj vilka vapen du vill så tar jag dem. Okej, han tror att han är så bra. Okej, vi ska se sen. Okej, kom ihåg nu. 10 000 V-Bucks kör vi om. Så att liksom, du måste skärpa dig. Jag vet liksom att du är bra, men alltså du har inte sett mig spela liksom. Okej, jag är redo. Okay. Let's go. Kom igen. Let's go! Oh my god, jag kan edita dig. Ska vi se. Oh my god, du är redan där. Okej, shit. Ej, alltså min dator laggar alltså. Alltså du, man säger massa sjuka grejer för du är rädd full. Oh my god. Nej. Kom då, kom. Kan du ta mig då? Oh my god, hur kommer du snabbt upp? Vänta, är du verkligen på riktigt topp? Det här är sjukt. Oh my god, jag missar ju bara. Okej, vänta. Let's go, kom igen. Åh, jag är över dig. Okej, nej, det var inte. Vart är du? Jag laggar ju oss. Oh my god. Okej, nu ska jag. Jag tror det laggar för mig. Jag vet inte om det är dina server alltså. Jo. Oh my god, det är mycket bättre. Jag är över dig. Du har ingen koll på att jag är. Oh my god, jag kan... Vart är du? Oh my god! Ajajaj, alltså, du är så dålig. Oh my god. Vänta och se, vad kör vi? 10, 15, 10 typ? Nej, vi körde typ 12 eller någonting, jag vet inte, men du nu... Nej, nu ska jag få sjuka. Är du redo? Okay. Ja. 1, 2, 3, kör, let's go! Ska visa mina skills. Oh my god, du kan inte börja skjuta på mig nu! Vart är du? Oh my god, vart är du? 100! Alltså, oh my god! Vem var det som var bäst? Sluta bara. Jag trodde du skulle vara bättre, helt ärligt. Lek så mycket! Okej, vet du vad? Nu kommer jag vinna, jag är jättekonferent. Kom ner, vad gör du? Vad får du att bygga? Så, nu kom. Okej, är du redo? Nu ska jag göra detta. Är du redo? 1, 2, 3. Säg vad du vill. Oh my god, jag är över. Hur kommer du över hela tiden? Och jag ramlar ner också. Oh my god. Vad gör du där nere? Kom upp istället. Ja, jag ska! Så du skjuter på mig! Oh my god. Let's go. Du har ingen chans. Oh my god, så hur bra är det? Easy! Oh my god. Så det här är inte okej. 3-0 redan, okej. Okay. Det är så easy. Sluta bara, okej. Okay. Oh my god, jag fastnar. Där, du kan inte ta mig, jag är bäst i världen, ja. Fortnite. Jag ramlar ner! Jag ramlar ner också. Jag vill inte spela! Oh my god! Så hur bra Nella, är du? Kom igen. Nu får du visa lite annat. Vänta, har du spelat med någon så här proffs eller någonting? För du verkar ju svinbra. Men det är såklart jag har. Oh my god. Vad tror du? Har du tävlat också eller? I Fortnite? Nej, vad tror du? Ja, det tror jag. Ja, har jag. Oh my god, vänta, okej. Okay. Alltså, det här går jättelåt med mig. Oh my god, sluta! Kom igen! Ja, exakt! Jag ska leka med det, okej? Nej, du ska inte pickaxa mig, du tror det. Oh my god.
Nej, nej, alltså seriöst, du pickaxar mig. Alltså nej, vet du vad? Alltså du är, kom igen, nu får du faktiskt släppa upp. Jag måste bara fråga en grej, har du tjänat pengar på Fortnite? Inget jag nämner dem. Okej, du är lite såhär sneaky. Okej, men jag är redo. Oh my god, jag ramlar ner. Jag är faktiskt bra på Fortnite, jag har bara skojat hela tiden. Är det så? Oh my god. Kom då, jag kommer få skada på dig. Åh, 47! Åh, jag ramlar ner. 47 OP, du är låg. Kom igen, nej, jag är inte låg någonstans. Va? Ja, du är jättelåg. Nej, vad kackar du om? Oh my god. Vad tog du vägen? Jag är här, vadå då? Vad gör det där ner? Och så ramlar den ner. Ja, men vadå? Jag är inte lika bra som lite bygg. Oj, 36! Oh my god. Hoppa. Oh my god, 5. Det är så easy, kom igen nu. Nej, det är... Undra vem som kommer jag vinna alltså. Okej, vet du vad? Du är för bra, så jag kommer byta ut min AR till min SMG. Kom igen, alltså jag måste ju få använda SMG. Kom igen. Okej, sure. Go! Let's go! Och nu kommer det inte ha någon jag kan ta bort min scar. Okej, bara så... Okej, alltså du är så kaxig. Okej, jag är redo. Kör. Jag kan inte bygga! Oh my god, jag laggar. Bortförklaring. Oh my god, sluta! Åh, jag taggar dig, let's go, kom igen. Kom då. Åh, let's go! Vart är du? Du är här. Kom igen, ladda om! Let's go! Oh my god, hur? Med bara shotgun. Ja, men du fuskar. Är det jag som fuskar? Ja, sluta. Okej, men vet du vad? Eller så är det bara du som är dålig. Ja, okej. Jag ska på toa bara. Du kan bygga eller någonting. Jag ska på toa lite snabbt. Mitt i matchen. Ja, men gå till det gräset och bygg där borta eller någonting. Jag tror att du tränar på ditt byggnad, för det var inte bra. Okej. Nu har jag mutat mig, hörni. Jag vet inte om han hör mig. Hallå, hör du mig? Okej, han hör inte mig. Let's go. Nu ska vi gå in i den här saken. Vi ska börja fuska. Vi ska ta det lite kalmar. Vi ska ta det lite försiktigt. Det vi kan börja med, vi kan börja med att göra mer damage. Så vi tar 1,5 damage. Så vi börjar lågt så att han inte fattar direkt att jag använder fusk. Okej, jag ska mjuta mig nu. Sådär, okej, jag är tillbaka från toaletten. Hallå, hör du mig? Ja. Okej, let's go. Ah, jag är redo. Kom tillbaka. Är du där borta? Okej. Kom. Varför lyser din gubbe för? Vad har du gjort? Nej, jag bytte skin bara. Så att den börjar lyta lite. Okej, stund 3, nu kör vi. Så du tror att du är så bra och du kommer dö. Alltså du kommer dö, kolla nu. Oh my god, edit, vart är du? Du har ingen koll. Oh, 43. Oh, 77. Oh, jag fick dig. Ja, så enkelt, jag fick en runda. Nu är du inte så kaxig, va? Let's go. 5-1, jag fick en runda ändå. Bara tur, vänta bara. Jag blev lite bättre nu sen när jag är på toa. Jag tvättade händerna och jag blev så här svinbra typ. Oh, 89, 86. Okej. Vänta bara. Jag väntar. Jag ser ingen. Oh my god, sluta tagga mig. Vart är? Alltså, hur kommer du så snabbt upp? Ladda om. Oh my god! Easy! Jag sa till dig. Ja, sluta. Vad står det? 6-1. Alltså. Ja, 6-1. God. Får du steppa upp lite? Ja, nu kör vi. Du leker så ball hela tiden. Nu kör vi. Let's go. Jag är redo. Alltså, nu kommer du inte ha något. Alltså, jag fastnar hela tiden. Tittarna kommer se att jag fastnar hela tiden. Alltså. God, du kommer ens hit. Boxed! Is! Alltså, hur kan du vinna över mig? Jag sa ju det. Det är bäst. God, du är inte bäst. Alltså, du är inte ens topp 10. Du har inte en chans. Vi ska se, snart ska jag på toa igen och då ska jag alltså, då är det kört för dig. Kör. På toa igen? Ja, vadå? Jag har lite problem med toaletten bara. Hur mycket vatten dricker om dagen? Ja, väldigt mycket vatten, för man måste bara stay hydrated. Alltså, Men det är inte mycket när du spelar farliga. Oh my god, edit! Alltså jag är nästan också typ topp 10 i Sverige, för alltså jag vann typ på dig. Oh my god! Du är så låg! Alltså, hur? Oh my god! Fusk är säkert. Ja, jag ska springa och tvätta händerna. Jag blev jättesvettig. Okej. Så, liksom, på riktigt. Jag ska bara gå härifrån. Jag ska tvätta händerna. Hallå, hör du mig? Okej, bra. Nu kollar han inte. Let's go, okej.
Nu har vi alltså haft på den här damagen. Men nu tänker jag att vi ska gå, liksom, trappa upp lite så här. Lite så här. Nu tänker jag att vi kör 400 HP plus att vi kan flyga. Alltså, oh my god. Okej, vi kan flyga nu. Okej, så nu kommer jag ha lite mer HP än vanligt. Så vi ska testa igår. Så, nu, hallå, tillbaka. Hallå. Kom nu. Nu kommer du inte ha någon chans, alltså nu kommer du inte ha någon chans alls. Okej, vi kör, 1, 2, 3, oh my god, du kommer inte ha någon chans. Jag kommer komma och så kommer jag döda dig, du kommer inte ha någon chans. Let's go, kolla här. Oh, såg du min damage? Oh, box. Go, kom igen. Oj, så. Ja, du har gjort mig låg, men... Exakt. Kan du komma upp till min nivå? Kom upp. Nej, exakt, då kommer jag så här. Vart är du? Ah. Kom. Oh my god! Jag fick det i luften! Jag hade bara tur med. Oh my god, vad enkelt! 6-2, let's go! Okej, jag börjar bli ändå lite bättre så här. Lite långsamt. Alltså, okej, jag är redo. Jag bygger direkt, för jag är bäst. Oh my god. Okej, vänta, ramlar ner. Okej, nu ska jag spela på riktigt. Alltså, jag har spelat på låtsas hela tiden. Ja. Du har tur två gånger. Snälla man. Tur? Ja. Vad gör du? Nej, jag flög så här. Jag fick någon boost. Jag flög jättesnabbt. Ja, eller hur går det till? Nej, vadå? Du kan sluta bara köra, helt ärligt. Du bara snackar massa här runt. Ja, kom då. Jag väntar på dig. Ja, men där nere, ja. Ja. Oh, 95! Oh my god. Vad gör du? Ja, vadå? Spelar, eller vadå? Hur kom du upp så här snabbt? Så jag är här nere. Vadå upp? Du typ tar fel på upp och ner. Ja, 163. Vart är det? Oh, sluta! Hey, du har... Vad har du gjort? Åh, jag fick dig! Hur kan du inte ens vara död? No way, jag fick dig! 6-3, let's go! Let's flipping go! Kom igen. Ja, men du skojar eller? Oh my god. Vad har du gjort? Jag är bra, jag blev... Jag ska kolla grejen, jag tvättade händerna. Jag fick så här, någon så här sjuk grej på mina händer. Någon så här tvål som bara gjorde att jag blev bäst. Alltså kolla, jag är till och med över det nu. Jag är typ... bättre än det. Jag är typ topp 9 i Sverige om du är topp 10 alltså. Kom då. Oh my god. Hur dör du inte? Va? Jag har 100 HP kvar. Eller 100. Du är sämst. Kom då, kom, möt mig. Du missar alla skott. Ja, nu har jag 100 HP, nu är jag 100 på. Vadå 100 HP? Skojar du? Nej, jag har... Oh my god, du är sämst. Du kan inte skjuta! Vad är det med mitt tentbord? Oh my god. Oh my god, jag är as... Kolla, jag skjuter på en sekund. Vad gör du ens? Jag laddar om mitt vapen, vad gör du? God! Easy. Det är inte så kul längre. Ja, vad står det nu? Ja, 7-3 typ. God. Jag leder fortfarande. Ja, du leder fortfarande. Sluta nu kör vi igen. Jag behöver liksom inte, alltså jag kan vinna utan att liksom använda, eller vet du, jag kan vinna. Oh my god! Hur mycket HP har du? Vad vanligt. Oh my god. Vadå vanligt? Vet du hur mycket jag taggat eller? Oh my god, alltså hur kan du vinna hela tiden? Alltså vänta, fråga. 8-3, ja, 8-3. Ja, men vadå, hur har du blivit så bra på Fortnite? Jag fattar ingenting. Jag har tränat. Nej, du ljuger bara. Okej, alltså. Alltså jag börjar grejen är så här, jag börjar bli lite kissnödig. Alltså bara lite, så det kan vara så att jag behöver. Hur mycket går du på toa? Det har varit men toa. Du, jag sa precis att jag dricker jättemycket vatten, så att alltså så här, vadå? Det är inte konstigt att gå på toa mycket. Alltså dör jag nu så kommer jag bli jättekissnödig. Det kommer ju fortfarande vinna. Dör jag nu kommer jag bli jättekissnödig och då kommer jag liksom bara... Easy. Let's go. Oh my god. Du kommer dö. Easy. Easy och lemon squeezy. Du är så tråkig på riktigt. Du är så tråkig. Ja, 9-3, vad säger du? Sista gången. Eller körde vi till 10? Nej, vi körde till 12. Jag måste bara toppa snabbt, okej? Okay? Jag kommer snart. Ja, men jag kommer snart. Okej, hörni. Nu är det dags. Det är dags för det alla väntar på. Kolla, vi tar boom, fly. Och nu kör vi ape. Let's go. Okej, okay, på med den. Och på med den. Okej, let's go. Nu har han inte en chans. Okej, så där är redo. Vart är du? Jag är redan tillbaka. Ja, men vi gör spik snabbt. Ja, alltså jag är svinsnabb. Jag är typ en av världens bästa. Ja. Den kan du få. Jag är redo när som helst. Ja, 1-2. Nej, du får köra. Men vänta, paus. Jag vill bara en AR alltså, för jag känner så här, jag vet inte. Det känns som att AR kommer hjälpa mig nu. 1-2-3, kör. Oh my god. Vad gör du där nere?
tyst paus. Oh my god, jag fick det! Easy, easy. Jag behövde inte göra någonting och det där var jättelätt. Alltså. Vad? Ja. Alltså grejen är så här. Du underskattar att gå på toa. Alltså, att gå på toa är typ det bästa man kan göra när man spelar förra. Alltså. Det är det bästa du kan göra. Alltså, oh my god. Jag behöver inte ens spela. Jag kan bara göra sådär, typ bygga lite så. Ner. Alltså, varför? Du är alltid nere. Vad händer? Jag behöver inte spygga. Oh my god, det är så lätt det här. Oj, vad enkelt. Vad oh gjort? My god. Vad då var det gjort? Jag gick på toa. Jag men hur, nej. Men hur kan du få ens bra i? Du hade piss innan. Nej, alltså jag säger till dig att gå på toa är det bästa. Oh my god. Kom ner istället. Jag vet inte varför du ska bygga hela tiden. Kom istället. Ja. Kolla, jag är nere redan. Jag har ingen koll. Jag har ju gjort någonting. Gjort vad? Ja, någonting så här ser lurt. Oh my god, det var dåligt. 32, okay. Alice. Kom. God! Alltså, let's go! Alltså, det här är fett enkelt. Men bro, jag har fått varenda runda nu. Alltså, jag vet inte vad du håller på med. Ja, men jag styr. Vad har jag? Vad har jag? 9 eller 10? Oh my god, jag är bakom dig. Okej, låt mig bara ladda dem. Jag ska bara ladda dem. Alltså, du laddar dem hela tiden. Ja, jag behöver ladda dem. Oh my god. Alltså, jag behöver göra någonting. What? Jag är bakom dig på riktigt. Jag hoppade. Jag hoppade. Nej. Du har gjort någonting. Någonting är lurt. Kom istället. Sluta. Oh my god, 145. Oh my god. Alltså det här är farligt. Vad händer? Alltså jag bara undrar om det är jag som är topp 10 i Sverige. Alltså vadå? Men vadå? Jag är duktig alltså. Jo, jag är svinbra. Ja, är du redo eller? Vad gör du? Okej, jag är tillbaka. Okej. Okej, då kör vi. Okej. Okej, kom då. Kom, nu ska du se. Okej, oj. Vadå, har du gått på toa eller? Ja, nu är det. Nu ska du bara se, vänta bara. Du snabbt. Jag följde dina tips, ska vi se. Ja, 95, easy. Det är inte easy. Oh my god, ey det laggar. Oh my god, det är så enkelt! Du har, alltså du snackar så mycket gånger. Du har bara tur. Nu har jag 8 och du har typ, vadå, 9? Nej, vad har du? Jo, du har 9. Alltså jag kommer ifrån typ 2 till... Alltså till 8, jag är bäst. Okej, jag bara bygga upp så här. Boom, bygga upp lite så. Boom, och du bygger jättemycket. Men jag får ändå massa skada på dig. Åh, alltså, oh my god! Alltså, du har sån tur, du har bara sån tur. Oh my god, jag är bäst. Så let's go. Du är inte bäst någonstans. Okej, alltså helt ärligt, det står 9-9 nu. Så jag tänker den här rundan är liksom för 10 000 V-bucks. Vi kör ändå till 10 liksom. Jag sa typ det bara. Okej. Den här rundan är för 10 000 V-bucks. Let's go, nu kör vi. Okej, oh my god. God. Oh my god, du taggar mig. Oh! Oh my god, du är jättelåg. Oh my god, 10 000 V-bucks. Alltså det är mycket, jag är här, men vadå, det är asmycket V-bucks. Jättemycket V-bucks. Oh, let's go! 10 000 V-bucks till mig! Let's flippingo! Vadå? Vad? En gång till. Nej, jag har vunnit. Vadå? Jag har vunnit. En gång till. Let's go. Okej, vet du vad? Paus. Innan du ger mig mina 10 000 V-bucks så måste jag bara säga en grej till dig. Ja, vad? Kolla på min gubbe. Ja, jag visste det. Jag har använt aimbot. Ah, inte, alltså de första rundan visste det var bra. Du kan glömma att jag ska betala. Va? Men jag ska ha mina V-bucks. Vi körde ju om 10 000 V-bucks. Det kan du glömma. Inte när du har fuskat. Vad tror du? Kolla här mitt aim. Ja, jag visste det. Du kan omöjligt. Paus. Så du menar att jag inte kommer få mina 10 000 V-bucks? Nej, det kan du glömma. Ja, alltså du ljuger så. Hej då. Okej, titta när vi gör så här. Jag fuskar ju. Det var inte jätteschysst mot min kompis. Men vill ni ha en del 2 när vi gör det här och jag inte fuskar? Eller om jag kanske fuskar igen. Klicka gärna på like-knappen. Skriv i kommentarerna varför video jag kan göra nästa gång. Och glöm såklart inte att prenumerera. Vi hörs i nästa video. Hej då. Idag prankade jag min kompis med aimbot i Fortnite. Jag och min vän kör en MVN om 10 000 V-bucks och jag kan ju såklart inte förlora. Så jag använder massa olika hacks och aimbot för att vinna mot honom. Titta till slutet av videon för att se hans reaktion. Jag avslöjar att jag har hackat hela tiden. Okej, då vinner jag i Fortnite-matchen och jag bara en fråga till dig. Är du verkligen redo på att förlora 10 000 V-bucks den här gången alltså? Om jag är redo, skojar eller? Ja, du jag kommer ju torska. Jag kommer verkligen inte torska, men den här gången får du faktiskt inte använda fusk. Jag kommer inte fuska, jag fuskade inte förra gången. Jag vet inte vad du snackar om, jag...
Alltså jag fattar ingenting. Du fuskade förra gången. Ja, okej, jag kommer inte fuska, men då den här gången, den här gången, den som förlorar, den måste ge den andra 10 000 V-bucks, okej? Ja, okej, men lova att du inte fuskar. Ja, jag lovar, jag kommer inte fuska. Okej? Okay? Vi, okay, vi kör till 10. 10 000 V-bucks är det som står på spel. Jag är redo när du är redo. Okej, 3, 2, 1, kör! Oh my god, alltså den här gången. Du kommer inte ha någon chans. Oh my god, nej, nej, jag bygger över dig. Jag över dig. Vänta, vad? Hur kom du över dig? Vänta, vänta, vad? Hur kommer du i min box? Vad händer? Nej, du är för snabb, du är för snabb. Det laggar, det laggar, det laggar, det laggar, laggar. Oh my god, vad du laggar. Hur kommer du in i min box så snabbt? Du ramlar ner, du är sämst. Okej, vänta bara, vänta bara. Ska vi se. Okej, ska vi se vart det är du? Du drog ju säkert ner för du blev rädd eller något. Vadå ner? Skojar eller? Hur kom du upp så snabbt? Driver du? Åh, 30. Box, box. Jag är inte boxad, jag är inte boxad. Nej, jag är 100 HP. Jag skojar, jag är inte 30 HP. Alltså, sluta bygg! Sluta bygg så mycket! Oh my god! Så, okay. Ja, andas, 1-0. Ta det lugnt. Bra, det är enklare så använder du inte fusk. Nej, jag vet. Jag kommer inte använda fusk den här gången. Ja. Bra. Ja, jag kommer inte använda fusk. Ja, jag är redo. Du är redo. Men gör du! Oh my god. Vad gör du? 90s. Men så, alltså, hur kan du skala mig så snabbt? Nej, alltså jag ger upp. Alltså vad är det med dig? Har du tränat på senaste eller? Tränat vet jag inte, men... Oh my god, jag sköt ner dig. Åh, jag är över dig. Åh, herregud. Vad? Okej, men det gör ingenting, Åh, 61! Ja, men skoj, ta det lite lätt. Åh, oh! Herregud, det där var svinar ju. Okej, 2-0. Okej, men du får inte vara så kaxig för då. Allt kan vända. Du vet inte när jag blir bra. Alltså. Trycka på mig, där är det för enkelt. Är det för enkelt? Okej, du är så kaxig. Okej, 2-0 till dig. It's one goal. Men alltså, jag är inte så redo. Oj, jag boxar mig själv. Oh my god. Du får inte med dig. Jag boxar mig själv. Ja, exakt. Synd för dig. Jag kommer... Alltså, va? Oh my god. Jag kommer... Alltså, skada dig så enkelt. Hur kommer du upp så snabbt? Vad använder du för jäkla fusk? Det är du som fuskar. Jag fuskar inte alls. Kolla nu. Brrrr! Oh my god. Oh my god. Ja, 63. Enkelt. Kom då. Kolla, nu var du tyst. Åh! Du är inte så kaxig nu. Du var tyst. Men jag får tyst. Alltså, tyst bara! Okej, men okej. Chilla lite, okej? Okay? Vilken headshot! Åh, herregud! Tyst, säger jag! Det är inte ens kul, skojar eller det? Okej, 2-1. Jag ser få kramp i handen också. Hör nu. Jag är jättetyst. Alltså, varför är det inte så konstigt? Oh my god. Det är inte konstigt. Oh my god. Åh, jag ramlar ner. Alltså, kan du... Loser! Men vadå loser? Jag är bättre än det. Jag vann precis. Headshot i huvudet på dig. Okej, men jag står ju fortfarande... Nej, men du stressar ju mig! Nej, men nu får jag lägga av! Det går för snabbt! Vadå för snabbt? Det går för snabbt för mig, jag hinner inte med! Vart är du någonstans? Alltså, hur är det vid mig redan? Jag fattar inte, det går så snabbt! Skärp dig! Nej! Yes! Ramlar ner, let's go! Okej, men du ramlar ner tror jag. Kom då. Oh my god, sluta använd typ aimbot. Oj. Sluta använd typ aimbot. Boom. Oh my god. Nej, alltså jag ger upp. Alltså sluta! Oh my days. Alltså du ska inte ens edita det här helt ärligt. Nej. Du behöver inte ge mig tips, jag är bättre än dig. Du vet bara inte det. 3-1. Okej, vänta. Kan du andas lite? Jag måste andas. Okej, 3-1 till dig. Jag kan inte torska med den här V-bucks. Det kommer ge ont i plånboken. Jag är redo. Nej, vänta, vadå? Nej, pass. Låt mig edita. Du editar hela tiden. Okej. 1-2-3, kör! Ja, jag är redan. Oj. Nej! Jag är bakom dig! Vart är du? Alltså, jag får kramp i min hand. Sluta hålla på nu. Nej, du bara snackar. What? Jag flög ur mappen! Hur gick det till? Ingen aning, jag fuskar inte den här gången. Nej, det gör jag inte. Skärp dig. Det vet jag. Box! Nej. Oh my god. Oh my god, kan du sluta boxa mig eller? Var det roligt? Oh, box, men sluta boxa mig! Kan du sluta boxa mig, det är inte kul. Oh my god, box. Ej, oj, vilken damage. Nu får du ge dig, nu! Ja, vad ska du göra? Nej, jag kommer inte ge dig box! Alltså, det
Loser, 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 loser. Vad står det? 4-1 eller? Ja, det gör det. Herregud. Ah, vänta, jag måste... Oh, jag är svinsött i mina händer. Jag ska bara springa och... Jag ska inte springa och fuska nu så att vi... Jag ska bara springa och sätta händerna. Jag kommer snart. Okej, jag tror att jag har mutat mig nu. Jag vet inte om han hör mig. Hallå, hör du mig? Hör du mig? Kan hör inte mig? Han står där borta. Om man går lite längre ifrån mappen så kommer man till den här datorn. Och vad den här datorn gör är att om man klickar på den... Så där. Då kommer man till ett gömt rum med massa, massa fusk. Men det står 4-1 nu. Vi vill börja lite långsamt. Så det vi ska göra är att vi ska ta den här. Damage x4. Vilket betyder att vi kommer göra lite mer damage än vad han kan göra på mig. Så vi kommer göra, eller ganska mycket mer damage. Så att vi går in här. Boom! Sådär. Nu har vi alltså ett fusk på som gör att vi får ännu mer damage. Sådär. Hallå, jag är tillbaks. Hallå. Ja, hallå. Ja, är du redo eller? Jag tvättade händerna nu. Och alltså, jag lovar dig. Den tvålen jag använde där inne i mitt badrum. Den kommer göra så att du dör, okej? Okay? Jag är redo när du är redo. Är det samma som förra gången då, eller? Nej, alltså skärp. Jag sa till dig innan matchen. Jag kommer inte fuska. Jag lovar, okej? Okej. Jag är redo när du är redo. Oh my god. Fett enkelt. Enkelt. Oh my god. Ja. Right. Du hade ju chansen att titta. Jag träffade dig rakt i huvudet. 84 med SMG, den skojar man inte bort. Alltså hur kommer du upp så snabbt? Oh my god. Sluta. Oj, nu är det låg tror jag. Nej, alltså på riktigt. Oh my god. Skärp dig. Skärp dig själv. Step up the game bro. Så jag mutar mig nu. Hörrni, vi gjorde ett skott med SMG. Gjorde 84 damage i kroppen. Så vi måste vara lite mer försiktiga. Så att han inte märker oss. Att vi använder fusk. Sådär då. Ja, det var bra kört. 5-1. Jättebra kört. Men nu, alltså nu. Du har ingen chans. Låt mig edita. Okej. 3-2, kör. Du trodde. 3-2, kör. Kom då. Box. Sluta göra damage på mig. Akta nu. Oh my god! Jag fick det rakt i huvudet! Skojar du? Hur? Jag prickar det rakt i huvudet! Då får man ju sådär mycket damage. Fick headshot eller? Ja, jag fick headshot. Du kommer dö nu. Kolla nu. Ja, du kommer dö. Detta stressar mig direkt! Direkt! Åh, jag fick det i luften! Alltså, lägg av! Jag fick det i luften, vad ska du lägg göra? Ja, jag ska lägga av, men alltså, helt ärligt, jag kommer ta igen det. 5-2 står det nu. Okej, kom tillbaks nu, jag är redo på mina 10 000 V-bucks. Alltså jag kommer köpa chilla skin, lite. Jag kommer köpa nya Snoop Dogg skinnet när jag vinner. Jag kommer köpa hela item shop när jag vinner, oh my god. Var det lite nu? Jag kommer vinna. Oh my god, box. Men vad händer? Ja men du är sämst. Oh my god, jag skjuter ner dig. Det räcker! Oh! Nej! Alltså hur? No, jag fick det med min SMG! Men det är okej, det står 5-3. Okej, jag ska ta det lugnt. Oh my god! Alltså jag måste bara säga det. Kom tillbaka så kör vi! Jag kommer tillbaka, men jag träffar dig med 5 skott rakt i skallen och dödar dig. Ja, men det bryr jag mig inte om. Alltså vet du vad, alltså helt ärligt, jag funderar typ på att byta vapen bara för att jag är så bra. Men okej, bra. 5-3, jag är redo när du är redo. Kör. Oh my god, box. Nej, sluta. Du vill inte att jag ska pickaxa dig. Det kommer hända om du håller på sådär. Det kommer inte. Vad gör du? Kom hit själv. Jag är här. Kom, jag ska pickaxa dig. Vart är du? Jag ska pickaxa dig. Åh, jag kan skjuta dig på sådär. Det är du lovar nu att du inte använder fusk för du använder jättemycket. Ja, men jag lovade innan matchen, kom igen. Jag gjorde mycket damage för jag träffade huvudet. Alltså du vet att desto mer man träffar huvudet desto mer damage gör man. Har du aldrig fattat det? Jo, men det, ja, okej. 5-4 står det, 5-4 slutar. Sluta bara hålla på nu, 5-4. Ja. Är du redo? Ja. 1-2-3! Nu ska jag pickaxa dig, nu kommer jag pickaxa dig. Nej, det kommer absolut inte göra. Men det är bara att jag spelar sämre nu, jag vet inte varför. Kom, jag ska pickaxa dig, kom. Lyckas jag pickaxa dig så får jag 2500 V-bucks mer än vad jag skulle få. Om du pickaxar mig så får du 2500 extra V-bucks. Vart är du? Vänta på det här nere! Kom istället. Oh my god. Oj! Kom då! Alltså, oh my god, tråkig det. Easy. Oh my god, easy. Jag har 6-5. Alltså, jag blir jättesvettig när du pratar bara. Ja, kan du vänta eller? Jag ska gå på toa och tvätta händerna. För jag är svinsvettig på mina händer. Oh my god. Sätter du på någon fusk nu, eller? Jag ska inte sätta på någon fusk, jag sa det i början. Ja, okej.
Chilla. Stå bara där, jag kommer snart. Nu är jag mutad igen, han står där, han har ingen aning. Det är roligt att han inte ser mig, okej? Okay? Vi springer in i det hemliga rummet ännu en gång. Och nu, let's go, nu ska vi ta steget uppåt. Okej, okay? Vi hade damage, vi tar jättemycket damage nu. Men det jag tänker är att innan vi tar aimbotet, det alla väntar på, så ska vi ta på fly. Vilket betyder att vi kommer kunna flyga i mappen. Och han har ingen aning om grejen. Så att vi har damage nu, plus att vi kommer kunna flyga. Kolla mig. Okej, vi måste vara väldigt sneaky nu så att han inte märker att vi kan flyga. Okej, det är så 6-4, är du redo? Jag tvättar händerna med en ännu bättre tvål än förra gången. Så är du redo på att bli slaktad? Ja, jag är redo. Ja, kör. Oh my god. Men, varför gör du så där för? Det fuskar jag håller på. Nej, det gör jag inte. Jo. Alltså, det är för lätt. Det är för lätt. Oh my god, jag har aimbot. Nej, jag har inte fusk. Jag lovar, jag har inte fusk den här gången. Jag har inte fusk, jag lovar. Bra. Kom då, på riktigt, du kommer aldrig kunna döda mig. Oh my god, jag ramlade ner, jag ramlade inte ner. Jag ramlade inte ner, jag skojar, jag är här. Oh my god! Alltså slut, jag ramlade ner. Is, du är jättelåg nu, kom igen nu. Jag ramlade ner, skönt. Man kom upp då. Men så, alltså varför? Alltså oh my god, jag började, kolla, såg du mig i mina 90s? Hur kan jag spika sådär snabba 90s? Ja men för jag är bäst! Kom då! Ja. Oh, jag kan här uppe, kom! Nej! Jag skriver! Sluta nu! 7-4, jag måste steppa upp alltså, den här tvålen måste hjälpa mig. Den här V-Bucksen, den kommer jag få va? Du kommer inte få V-Bucks, det är jag som kommer gå in och splurja i item shop. Jag kommer köpa Snoop Dogg och allt annat om du bara skärper dig. Alltså kan vi bara typ ta en tyst minut, hur dålig det? Nej, det kommer vi inte göra, 1-3, kör! Oh! Men, varför håller du på? Vad sysslar du med? Oh my god, jag är så snabba 90s. Oh my god, kolla vad snabb jag är! Åh herregud. Jag är så snabb med mina 90s. Alltså, hur? Ja men, jag är duktig och du kommer dö. Oh no way! Jag fick det snabbt! Nej! Jag fick det snabbt! Det där är typ omöjligt. Hur? Nej, det är inte omöjligt. Alltså, brorsan! Du underskattar mig. Kan du gå hem? Det räcker, gå hem. Jag ska inte gå hem, jag ska ha mina V-Bucks. Det är du som ska hem till mig och köpa mina V-Bucks åt mig. Okej, okay, det står 7-5 nu, okej? Okay? Ja. Kör! Oh my god. Alltså jag är 90 så snabbt alltså! Det där, alltså Rasmus, det där är omöjligt. Nej, du har ingen koll. Jag har ingen koll. Kolla hur långt upp jag är, kolla hur snabbt jag gör dem. Kolla hur snabbt jag skjuter ner dem. Ja, kolla hur snabbt jag dödar dig då. Oh my god, kom då. Jag är nere, jag väntar på dig. Väntar du på mig? Vad schysst det är. Nighties! Oh! Men skojar! No way! Det där är ju omöjligt, alltså hur? Men jag är bättre, vad var det jag sa? Jag gick på toa och hämtade min speciala tvål. Vill du också ha lite tvål? Ja, AK fusk. Jag fuskar inte, alltså kolla den här mappen. Vart ska man hitta fusk? Jag fattar inte. Det finns ingen fusk alls. Behöver ja, inte kolla sant, där borta. Men... Ja, 7-7 står. Nej, det står 7-6 nu. Ja, 7-6. Bra. Kom nu. Oh my god. Då alltså, kör vi. Ska du, alltså... Vad? Det är inte ens vad, helt ärligt. Alltså, vad gör du ens här? Vad gör du i min box ens? Pickaxe! Nej. Jag bygger 90s. Nej, det gör jag inte. Jo, det gör jag. Nej! Jag bygger 90s, jag är bättre än dig. Nej, jag ramlar ner. Oh my god, ramlar ner. Ja, du är sämst. Du är sämre. Oh my god, hoppade ner för att du ville leta för mig, va? Hej då! Oh, jag träffar dig! Oh, exakt! Oh my god, jag träffar dig! Pickaxe! Nej, sluta! Åh, jag pickaxe! Du driver! Nej, det där var sjukt! Nej, det var, kom ihåg vad vi sa, 2500 V-Bucks för jag pickaxe dig. Ja, men jag tror jag håller i kors. Nej, skärp dig! Det står 7-7 nu. Ja. Kom då, jag är här! Varför hugger du ner mig för? Vart är du? Kom in, box! Sluta! Det är låg. Sluta! Oj, vad du är låg! Bakom dig! Alltså, åh! Ja, okej, okay, du är duktig, nej. Matchen var dålig alltså. Skärp dig, 8-7 tror jag att det står nu. 8-7, okej, okay, men sluta. Imagine var dålig. Nej. Oh, imagine att bli boxad så här nu, 8-7, jag kommer ändå vinna. Oh my god.
Hur kan det ens byggas där? Ja, men jag har tränat med Mr. Savage och Ninja, så att vadå? Ja, du har satt på turbobuilding. Ja. Men det där är ju typ nästan fusk. Nej, men sluta, jag är bara bäst på det här. Du kommer ramla ner nu. Kom igen då. Jag har boxat in mig. Pickaxe. Pickaxe! Vart är du? Pickaxe! Nej! Nej! Du har 9 nu! Åh herregud, det här är inte bra. Paus. Du har 9 nu. Det betyder att får du ett till poäng, då vinner du 10 000 V-bucks. Men det betyder också att jag behöver gå på toa än en gång, okej? Okay? Nej, du ska ta speciella tvålen nu, eller? Ja, jag ska ta den speciellaste tvålen. Kolla bort, vad gör du här? Jag ska ta speciell tvål. Kan du gå härifrån? Alltså. Nej, för det, nu är jag pissnödig. Jag måste på toa. Okej, hörni, nu har vi kommit till sista delen i videon som ni alla längtat efter. Aimbot. Så vi går in i det här hackrummet och vi har aimbot här. God aim. We do not support cheating. Ja, det gör man inte. Vi supportar inte att hacka. Så ska man inte egentligen göra. Men nu ska vi pranka min kompis. Får han ett poäng till, då vinner han över mig, men nu tar vi på God aim, vilket betyder att vi har aimbot på, alltså han har ingen chans nu. Han har ingen smälts chans, vi har aimbot, vi har att vi kan flyga och vi har damagen på, nu kommer han inte ha någon chans. Okej, hörru du, jag är redo nu. Jag vet att det står 9-7 eller vad det står att du behöver ta in till, men du fattar inte vilken tvål jag precis tog på mina händer som gör att jag är grym. Okej, jag har tränat lite nu så. Du har gjort det, alltså du fattar inte, jag kommer vara så bra nu. Jag är redo när du är redo. Okej, vänta, 3-2-1, kör. Okej. Du har ingen koll på vad som kommer hända nu. Vad är du? Jag är här! Ser du inte mig? Vad gör du? Va? Ja, men jag blev så här skjut upp. Jag tog den här bouncepaden. Den finns ju här. Har inte du testat den? Okej. Okay. Här, kolla den här. Oj! Oh my god! Såg du inte mig? Jag var över hela tiden! Nej, jag såg inte det. Men det där är... Kolla, den här borta, det var den här jag tog. Jag hoppade på den här. Alltså, vet du inte att den finns eller? Jag vet att den finns, men Nej, jag hackar inte. Det står 9-8 nu. Du behöver ett. Okej, du kör direkt. Du behöver ett poäng till. Ja, hämta mina Weebucks. Oh my god, 90s. Oh my god, 90s. Jag ser ju inte ens dig. Nej, för jag är över dig. Du har ingen koll. Oh my god. Ja, taggad. En bot. Åh, 175! Hur? Ja, för tvålen! Okej, ja. Jag kommer stå och boxa där nu. Ska vi se. Då kommer den. Oj! Du ska aldrig stå boxad! 9! Alltså, du är så dålig. Det är sista. Det här står 9. Det är sista. Mina 12500 V-bucks och dina 10000 V-bucks. Ja. 1, 2, 3, kör. Oh my god, du kommer få en styck. Nu är det på min chans här att du vinner. Japp. Och du finner, eller vart är du? Jag är här, alltså du ser inte mig. Nej, jag ser inte dig. Ser du inte att jag är här? Va? Nej, vad gör du? Jag är över dig, jag har varit över dig hela tiden. Hur ser du inte mig? Du bara försvinner. Nej, jag är ju här. Nej, jag är jättelångt bort. Vart är du? Åh, 170! Vad gör du eller? Det här är sista, det här får du all the V-bucks. Och det kommer bli en pickaxe. Kom! Jag ska pickaxa dig! Vad gör du? Vart är du? Jag ska pickaxa dig! Det räcker! Kom igen! Du kan inte pickaxa dig igen! Det är så dåligt! Vad gör du? Jag ska pickaxa dig! Vart är du? Nej! Åh, du är så sämt! Jag fick det! Let's go! 10 000 V-bucks till mig! Vad? Varför ska jag inte få mina 10 000 V-bucks? Snälla, kan vi inte få en rematch? Snälla. Nej, alltså skärp dig! Vad var din rematch? Boom! Och gjorde jag och boom! Alltså, jag ska ha 10 000 V-bucks. Nej, det räcker. Sluta. Jag ska ha mina 10 000 V-bucks. Du lovade. Ja, jag kollar på mig då. Kolla vart jag är någonstans. Jag vet inte ens dig. Nej, exakt. Jag är över dig! Du fuskar! Ja, det är klart jag fuskar! Åh herregud, vad dålig du är! Du är så dålig! Vadå dålig? Jag är bättre än dig! Och jag ska ha mina V-bucks den här gången! Mer fuska! Mer fusk!
Det är så dåligt så du måste använda fusk. Ja, men hörru, på riktigt. Vi sa på riktigt i början att jag skulle få mina V-bucks om man vann. Alltså den som vann skulle få sina V-bucks. Så att, ge mig mina V-bucks. Ja, okej, du får dina V-bucks. Tack. Okej, vänta, vi gör såhär. 10 000 V-bucks, hur mycket kostar det? Vänta. Det kostar, okej, 349. Det kostar, 600 kronor. Swisha mig 600 kronor så är vi kvitt. Okej, jag fick en swish här. Fast jag fick bara 500 spänn. Du ska ju fixa 600. Ja, men du, resten får du betala själv. Åh, herregud. Ja, tack för swishen. Tack för att du kollade på den här videon. Vill ni se fler videos där jag prankar min polare så får ni likea och följa. Hej då!